Tidigare har Erik Videgård, 63, hamnat i hetluften då han retat gallfeber på svenska folket med sina tips och tricks gällande olika tekniker och köksredskap. Bland annat har han sågat vitlökspressen och symboliskt slängt TV4s exemplar i studioköksets soptunna. Han menar att om man pressar vitlöken så frigör man svavelämnen som inte alls är goda. Man ska riva vitlöken för att få fram rätt smak. Tittarna var inte riktigt benägna att hålla med honom, men de älskar ändå att han uttrycker sina starka åsikter. Det blir roligare att titta då. Senast var det färdigmalen svartpeppar som han ifrågasatte och det grövsta. Han tycker att det är en produkt som ingen svensk bör ha hemma i kryddlådan. Okej, för att det inte smakar lika mycket, frågade programledaren Jenny Alversjö honom. Alltså smakerna försvinner direkt, svarade han. Det är ju damm, det är damm, det kan man inte använda till någonting egentligen, fortsatte Videgård och blåste bort den peppar som han hade med sig till studion. Han rekommenderade alla att istället köpa hem en riktig pepparkvarn. Det höll faktiskt de flesta tv-tittarna med om. Det har vi slutat med för länge sedan, skrev någon på Nyhetsmorgons Instagram. Bara älskar dig och den kunskap du delar med dig av, skrev en annan. Nu har käre Erik Videgård varit i farten igen. När han lagade mat i Nyhetsmorgon, under helgen fick programledaren Jenny Alversjö en ordentlig chock när han lagade kokt kalv i dill. Men det var inte rätten i sig som förvånade henne. Jag älskade hör mötet mellan dill och ättiksyran i kombination med supermör kalv som jag gjort på kalvlägg, säger Erik Videgård i studion. Men det är inte bara dill som ska ner i grytan. Han vill även ha i dragon i såsen. När han kom hem från mataffären insåg han att han nästan blivit rånad. Den färska dragonen som han hade köpt kostade honom 36 kronor, fast det bara handlade om ett par gram. Så gick jag hem, tänkte, men vänta nu, och undrade hur mycket jag egentligen kunde använda. Ett kilopris på 8000 kronor. Detta tycker jag man kan såga rätt rejält faktiskt. Va, säger Erik Videgård riktigt upprört. Då blir kollegan Alversjö riktigt förvånad. Nej, det är helt hutlöst, får hon fram.